Oh my god. Sämsta landningen alltså. Ballar inte. Ja, jag känner också det. Ballar inte. Jag tar rift, alltså. Jag tar rift och landar någon annanstans bättre här med det. Slösa på rift. Åh, ja. Oh, jag når. Vad är det? Okej, jag ska se. Vilket hus är orört? Det är ju en bättre fråga alltså. Okej, ja. Oh. Tack Hulda, du också. Välkommen till stream. Jag är död. Jag är helt skott. Jag kommer, mannen. Jag kommer. Spring mot mig. Åh, han är så dålig. Är de ressa där borta? Hjälp mig. Jag fick han som ressa där. Jag är bakom mig, ser man inte. Det är inget att bygga mig, inget. Jäklar vad det låg folk här inne. Här låg tre knockade i detta huset. Ja, jag död två. Ja. Ah! Okay. Ligger ju någon och kryper okay, här. Jag minns också. Det var inte mer som skriker så heller så. En på taket nej, långt suger. Fram. Om vi får 8 kills, jag ska satsa på 8 kills. Ja, så dör jag säkert till första igen. Bakom! Ta det lugnt mannen, vad gör du? Vad gör du? Jag behöver en liten... Ja! Han är där. Jag har ingen skott. Han blev skjuten från vänster också någonstans, southwest. Ja, de hoppar runt bakom huset. Bakom blå, de kommer... Ligger kästar här framöver. Kommer mot mig. Nej, David, jag vill också ha kebabpizza. Han träffade. Min gun, han kommer, baby. Påsat. Han är knockad. Nice. Hans polare är i huset. Tyckte jag hörde ändå. Hans polare måste vara här alltså. En är på broken. Två är på broken. De är på andra sidan. Han längst bort. Huset längst bort. Broken. Vi kan ju gå try hard detta gym. Det tycker jag. Allt annat vore konstigt. De är där precis pika. Sorry. Nej, oh, nice explosion där alltså. Den där heavyn får du kickla i bollarna på mig alltså. Woohoo! Pabita! Hallå Granditon! Fotboll, välkommen. Du svarade på min dumma fråga. Nej, du får inte spara. Om det var det du menade. Vi ser gameplay, men det är ju gameplay, man. Det är ju gameplay. Chans, typ bra och skit. Många landar väl liksom. Tänker på rotationen, va? Ja, men absolut. Någon har nog tagit en rift också. Ja, men det var ju... Någon som vill ha en drumgun, eller? Ja, gärna. Jag lägger den här borta, alltså. Ska du springa, Olle? Nej, du kan springa. Du kan behöva det med jag. Så du menar att du inte orkar bära med så, den? Han var rolig. Hunting rifle för 150, tror jag. Ja, de har ju buffat dem. Har de? Ja, de är billigare. Ja, du menar vending machines. De som kan hålla en mini, eller? Jag kan också. Jag har plats. Jag har bandag till dig med ordet. Nej, du hade själv. Det små lite tjockarna och light bullets. Eller AR ammo. AR behöver jag också. AR kan jag också droppa, men shotgun har jag bara 9. Ja, jag har 27, så jag kan droppa. Oj, vad små jag. Du kan få några till om du vill. Noll driftar ju från Yank. Jaså? Ja, jag ser dem till och med.
Han är på väg hit, rätt mot mig nu. Är ni med mig eller? Ja, jag har 20. 40. Nice. Han har sniper. Yes, jag polar det där också. Två till, ja. Ja, det är en som kommer nu. Ja. De två husen, camp. Han är inte med på min sniper alltså. Så är det där, som är grejt. Det blir man på pusha. Ingen aning om det. En är på modern. HS är den. Knockar den. Snyggt. Moderna kvar va? Jag pushar. Here comes the gun! Nice. Slå ihop det alltså. My me. They talk about my machine gun. They talk about my snipes. Oj, oj. Failar med att byta vapen. Kef float alltså. Man överlever väl. Jaha. Disco, ey, mamacita. Hallå, Matteboy, hur lägger man? Oliver, jag kör på EU så. Det, alltså. Alldeles för lite. Allting 500 kronor. Hälften kvar, stämmer. Oj. Lite bit skulle. Liten pool. Tjena Crunches! Hur är läget? Den som är på bryggan East, i Lootek. Jag gick till det här lilla huset. En till som går mot bryggan. Ser jag. Kolla snipen här då. Hej, vi är här, nära. Nära, ser jag. Pricka 90. Locken. Oh, jag snipes nu. Det är Dagabamas snipes. Oh dear! Oh my god! Oh dear! Oh dear! Oh my god! Oh my god! Någon som har lite ammo nu eller? Nej! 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 Ja! Ja, den får du gärna ha. Vad sa du? Ammo till? Till shotgun, AR och sniper. Shotgun har jag, men inte AR. AR har jag alltså. Jag har bara 68. Tackar. Lugnt. Jag har inga heavy bullet alltså. Står en dropp mitt ute i sjön med. Vågar vi hämta den? Nä. Det var lugnt. Fortfarande nej, det är folk här. Lite vänster alltså. Va? Jag vill med ha sniper. Hallå Amor! Börja inte med Twitch, det ska jag inte göra. Lite. Han spårar upp på baken. Alltså den måste gilla inte. Han är ingen skötta. Det gick minin att ta hunting. Ja, det skulle jag kunna. Skämtar du, stormen är på G redan alltså. Hail! Mm. Vi tar väl en sneak peek här bakom. Ja. Ja, de är uppe vid det här lilla huset på denna sidan. Ja, vad gör de där då? Kan man undra det? Nej, de är förbi det nu, De hugger ner träd längre fram. Okej. Okay. Vi pushar dem eller? Ja, varför inte? Jag känner också det. Vi har tappat den. Ah, kommer. Var det precis bakom oss va? Jag tar high ground. Jag tar material. Det har jag inget av. Ska det vara nödvändigt?
Ja. När man har 100 vet det klarar man sig inte på. Ja, nu blir jag skjuten. Från is. Vadå? Ingen aning vart ifrån isen. Jo, jag ser han. Han är låga. Han är knockad. Ja, ah, nice. Där. Han dog. Vem lär RPG? Nej. Det ligger en scar här borta. Ligger med lite 180 material till och över det sånt. Ja, jag tar gärna all material med oss som... Jag kan köra lite. Jag droppar 200 också. Han hade ingen RPG alltså. Låg det någon sniper Loss, eller något? Tom. Ja, det ligger en sniper. Nej. Tom är inte alls loot. Det ligger trä här inne. Ja. Det är ingen här i alla fall, let's go. Ser folk southeast 120, springer på vägarna. Southeast? Tre stycken. Det har varit helt fel håll. I'm running. Om någon har launchpad eller någonting. Oh. Jag är lite nära. Alltså precis över huvudet. En är träffad. Ja, nere. Nice. Kan du köra? Jag pushar. I'm making the push, guys. Vad är deras bröder? Tjena Henrik! Han som kommer springa så taggad två gånger. Är död. Nice. Jag låter det. En övre gjorde. Nej men OD! Nu är det du som stilar hela tiden. Nej det är fan. Här ligger chug till dig, Reels. Nice. Jag har minis på mig. Han hade någon av dem hade lampare för mig. Ja, jag fick med den. Ja, dra en lampare. Du kan ta en, jag har två. Okej, vi lampare till nästa sida. Får lite overview vad vi ska busha va? Kan vi göra. Tjena Jöje! Hallå Jonathan. Har du lite extra heavy bullets eller? Ja, jag tror det. Vi kan droppa på när vi landar. Ja, jag droppar här då. Jag droppar rätt va? Nej. Droppar ju tjorre skott. Här har du minis. Det är svårt med 8 kills när OD är snorare. Jo, jag chaggar. Det är bara 4. Ja, det är bara en kvar. Det är bara en enda snubbe kvar. Men jag skojar. Han kan ju sitta vad fan kids som helst. Han säger att vi ska trappa sista killen. Har ni några traps eller? Ja, jag har sju traps. Ja. Jag kan droppa. Då ska vi bara hitta han först. Ja, men då behöver vi bygga en... Jättemycket. Skjut upp i himlen så kommer han dyka fram i då. Ja. Jag bygger med high. Nu kommer han krypa fram i spåren. Nej. Han kan ju verkligen vara på vilket jäkla håll som helst. Men... I'm here guys, look at me! Jag har så lust att bara skjuta ner den nu alltså. Look at me! Åh, din lille jäkla, jag ser den nu. Det är bara en trappa kvar alltså. Okej, annars. När jag ser med, då vet man aldrig. Något sånt hade jag inte gjort. Skojar du med mig? Ta du och lugna ner dig. Hallå Novali! Nej, inte tre vinster i rad. Detta blir andra i så fall. Eller ja, i och för sig. Fan. Realism lyckades ju klatscha innan. Så det blir ju faktiskt back-to-back tre gånger. Alltså jag pallar inte. Jag springer fan och letar, jag orkar inte. Jag har letat hela mitt liv alltså. Jag kan offra mig så kan ni ta han sen.
Han är nog inte nere i shift igen. Är det som du har hittat eller? Alltså Odi, han är så fragkåt. Trap kill. Ja då. Nice. En till killstil. Jag träffade han med trappen först. Du är mutad då, det är bara det. I don't care. Jag vill träffa killstil.